Nej men, tja allihopa, Vlad här, hoppas ni mår riktigt bra. Välkommen tillbaka till en helt ny video. Den här gången är ett comeback prank på Amanda. Japp, yep. Ifall du har missat det så prankade hon mig förra veckan med att hon vill skaffa barn. Vi borde snacka först om att så här, är vi tillsammans, du vet. Alltså så här, eller du vet, alltså lära känna varandra lite mer. Men det är lugnt, vi har redan delat ekonomi. Det har jag redan löst, jag ringde banken idag. Vi har känt varandra ett par veckor så jag visste inte exakt hur jag skulle reagera, men hon gjorde det riktigt, riktigt bra. Så jag måste verkligen ge det till henne. Och som ni vet så har jag gjort en hel del pranks här på YouTube, men jag vill liksom inte maxa mina absolut bästa idéer direkt. Så jag känner att vi tar det lite lugnt. Idag kommer vi testa hennes tålamod. Hon är lika rastlös och energisk som mig, så jag undrar hur hon kommer reagera ifall jag bara rakt av börjar ignorera henne. Hallå. Jag sa till henne att vi kommer spela in en sminkvideo där jag ska testa att sminka henne. Så medan hon gick och hämtade sitt smink så satte jag upp kameran och förberedde pranken. Och det som jag verkligen vill få henne att tro är att det här är mitt comeback prank. Men sanningen är att jag har så maxat prank planerat. Och jag kommer släppa den när vi antingen når 3000 Team Vlad kommentarer nere i kommentarsfältet eller 100 000 visningar. Så kommentera Team Vlad och dela den här videon till en kompis. Är du ny här på kanalen, prenumerera och gilla videon ifall du tycker om den. Men nu kör vi. Jag har puder som... Men hallå, sluta. Hallå! Kolla. Du ligger med spelkontroll. Kolla på How I Met Your Mother och bara titta upp i taket. Okej, så jag har lite grej. Så vi skulle kunna göra någonting med det som jag har. Om vi inte kör med... Vad lugn, Spa. Ska vi göra det? Hallå? Vill du ha någonting? Oj, du är typ varm. Vatten? Gårdå? Vill du inte göra det längre? Alltså, man tror alltid att det är ett spöke eller någonting. Hade du ville att jag skulle gå och kolla vad jag hade? Då får du ju svara. Ryck upp dig! Be happy! Be glad! Jag tog ju fram allting där nu, du kan i alla fall kolla på vad jag har. Jag var fett taggad nu på att köra en fett kul video. Men sluta. Nu ska vi äta först. Du kan väl tänka på det och du kan väl säga till mig. Så jag vet. Jo. Men allting bra eller? Mm. Är det bra? Ja. Nej. Hallå. Men alltså sluta. Hallå, du är lite kycklig. Gud, du är typ aldrig kycklig för det då. Nu åtminstone din kind är väldigt glad. Men, för tråkig. Hallå. Vlad, seriöst. Jag kan sitta på golvet med Miffo. Och vänta på att du ska bli klar. Man vill bara se dem och ligga ner. Så man måste... Oj. Jävlar, vilket är resistance. Kan du flytta in lite? Oj. Kan du flytta in lite så jag kan sitta här? Mamma ser så arg ut. Hallå. Det är lugnt, det blir det fint. Okej, I'm sorry. Klockan 4, det är asbra väder! Det är söndag. Det är söndag. Ja, det är det. Är söndag! Vilka svettiga fingrar har du gjort? Eller så är det jag som är svettig. Life is now! Gotta enjoy it, gotta live it. Hör du, mister? Vill du ha en dadde? Det kanske hjälper. Gapa. Snälla, du måste tugga. Jag vill inte mörda dig där. Men sluta Vlad. Det här är jättekonstigt. Nej, ta och kolla. Har du energi? Kan vi filma nu? Vid det här läget hade det gått en kvart och hon var fortfarande cool. Ser ut som du har så här galna kosjukan. Hallå, du brukar ju fan vara jättehatad ner lite på dig.
Och ska man göra som när man var liten, du vet, så här, man drar streck mellan alla olika. Hallå, kolla, det är som att du skulle ha en stil. Och ingenting annat. Inte plats. För just nu är du som en dödskalle. Sur och kolla på, tyst och van. Det var ganska bra, erkänn. Okej, du kollar på mina ben. Man får kolla på mina ben, inte i mina ögon. You like my legs? You like my legs? Måste se så sur ut? Kan du inte se lite glad ut? What the fuck? Mamma? Du kan sätta den borta. Du vill inte ha den där, för den står verkligen rakt ut. Är du redo? 1, 2. Så, nu ser det jättebra ut. Kan tur att du har mig. Vad hade du gjort annars? Hallå! Men vad, är du sur på mig? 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 Du är inte sur på mig. Ah! Hallå. Kimmi, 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 kimmi. Och ta vara på den här dagen. Jag är för fucking damp. Hallå. Du ska sminka mig, så lär du typ ha en ögonbindel eller någonting. Jag tänkte att vi kan ha den här. Fast det här var lite slut dock. Nej. Hallå? Hallå? Kan du svara något till mig? What the fuck? Det där är fett taskigt. Hallå? Jävlar. Fan taskigt. Lad. Wakey, wakey! Hallå, kan inte du prata med mig? Jag vill att du ska sminka mig, annars får jag sminka dig. Frid ögonbryn lite grann. Lite puder. Få lite käkben. Lite highlighter. Highlighter kan man ha här. Här. Vill du ha alla svansar? Sådär då. Vill du inte testa? Okej, men säg om du inte vill. Hallå? Victor, du vann. Vlad. Hallå, jag kiklar dig. Nej, jag kommer vara fett jobbig alltså. God. Vad gör du? Hörru, du får inte tafsa. Nej. Okej, jag ger upp. I have nobody for my own. Oh, wow. Slå dig själv då. Varför? Oj, förlåt, nej men gud. Lova. Ta ner ditt knä, jag ska göra en kuddebyta. Och för pungen. Åh, oh, vad jävla läskigt det där var. Alltså, oh my fucking god, det där var så långt för min kompis. Du behöver inte prata. Du har blivit mitt här, min lekplats. Ah, jag tror jag fick en pung i ryggen eller någonting. Ah, yeah. Hallå. Look at that booty. Look at that booty. Look at that booty. Look at that booty. Men hallå. Nej. Hallå. Glad. Hoho. Hallå. Va? Vad var det där för blick? Alltså, fett elak. Såhär, okej, okay, om du vill att jag ska gå, då kan du väl bara säga det så jag slipper liksom vara i vägen för dig.
Om du vill att jag ska gå, säg det, för att annars om du inte säger någonting så fattar inte jag vad du menar. Hallå? Hallå, vill du att jag ska gå eller? Oj, kollade du lite nu? Ska jag fisa dig i ansiktet? Ska jag prutta dig i fejset eller? Alltså om det kommer lite bajs så får du skylla dig själv. Aj, vad jag fick vet. Är du sur? Är du arg? Är du glad? Hallå, alltså hur är det? Har jag dålig andedräkt eller? Hallå, ska jag klippa av mig lite om du säger what's wrong? Jag är seriös då! Jag är fett seriös. No kidding här alltså. No kidding här inte. Säg vad det är, så klipper jag av mig lite hår. 3, 2. Jag kommer klippa från botten så det kommer synas fett mycket. 1. Men jag balade dig! Antingen säger vad det är, så klipper ditt hår! Oh my god, oh my god! Det är kul på mig! Men seriöst, hallå? Jag är jättejobbig mot Amanda, inte svara henne på här. Jag vill bara jävlas med henne! Men gud! Vad betyder det där? Jag kittlar dig igen nu. Hallå? Nej. Nej. Vet du vad jag skulle kunna göra för din rygg? Att jag ställer mig på din rygg. Vi gör det. Du vänder dig om. Sluta nu. Oj, vänta. Det är lite gott att säga. Sluta nu. Jag vill bara att du ska säga sluta gå härifrån. Svara mig typ. Jag sa ju, du nickade, du ville att jag skulle vara jobbig. What? Okej. Wait for it. Wait for it. Om inte du svarar mig. Svara mig. Svara mig. Hoppas inte det här är något dyrt märke. Det är skitroligt. Hallå. Jag kommer fortsätta att svara. För det är fett respektlöst att ignorera någon så. Hallå. Den här gillar du inte, vet jag. Hallå. Hallå. Gud, hur kan du ha det här i håret? Det är jättekletigt. Gud. Det här kommer vara drömmen för mig. Om inte du svarar mig nu. Oj, du tittar på mig. Hej. Nähä. Oh my god, va? Hallå. Jag kommer gå på en nöd. Alltså nej, gud, jag är så hemskt. Förlåt, man. Men alltså, du måste förstå att... Det är ditt sista alternativ om du inte pratar med mig. Okej. Oh, låten älskar dig. Men hallå, seriöst, att du inte ens reagerar. Varför reagerar du inte för? Du har ett fucking ägg i ditt fucking huvud. Hallå. Hallå, hönskan. Just nu beter du dig som en hönshjärna. Alltså om du skulle se dig själv just nu, så skulle du se dig själv. Det är så roligt. Och titta på mig, hej babe. Jag vet inte att du skulle tycka det var kul. Alltså vad håller du på med? Du är helt sjuk i huvudet. Ja, det vet du fan, ja, förmodligen. Alltså vad ska jag göra? Alltså jag blir fett såhär frustrerad när man pratar med någon som bara ignorerar en och berättar inte ens varför. Nej, du filmar. Säg inte att du gör det. Oh my god, jag visste det!
Alltså, jag känner bara... Är du seriös? Driv vad håller du på med? Kolla här på den sidan. Det här är vitlökssås. Ganska alltså, bra där bak. Skämtar med mig? I början så fattade jag inte. Men sen bara, alltså han måste driva med mig. Så jag bara okej, jag ska driva mig tillbaka. Men jag blev fett hungrig och fett uttråkad. Jag bara okej, om han är redo, jag ska ge han allt. Hur fan ser jag ut? Driver du med mig? Jag har fucking ägg i hår. Nej, jag vill inte surta det här nu. Okej. Jag fick vitlökssås i ögat, chilla. Vi ville vara så nära med hela tiden. Nej. Alltså jag vet inte vem som blev prankad här, ifall det är du eller jag. Du snodde mina skor igår, så jag vill ge tillbaka. Du prankade mig att du vill ha barn, what the fuck. Det här är bara början av det. Det här var mild version av vad jag kan faktiskt göra. Okej. Tack för att ni kollade. Hej då. Fuck you.